Jag tänkte man kör den här liksom. Ja, den där är ju grym. Bad, vad tycker du? Tack så mycket. Lite ja, det är det där med om man ska barhud eller inte när man har shorts. Det är en evig fråga. Där har du Sveriges två snyggaste uppsättningar manliga bilder. Ja. Mina är lite finare, lite bättre fram, då. Men jag är 50 år och har inte tända åderbrock. Är inte det grymt? Alltså? Eller jo, fattar du? Du nej, men blåmärke. Blåmärke ska man ha. Är det stilikonen, Olle? Nej. Fast jag har snyggare skor och snyggare socker, ja, men det har jag faktiskt. Jag hade lite mina är lite personligare bara. Ja, det får de väl vara. Känner du konkurrensen nu, Alex? Ja, nu känner jag konkurrens. Jag har alltid liksom, jag har levt högt i alla år på att jag har Sveriges snyggaste manliga ben. Jag har fått konkurrens av Olle Hammar här.